Hej, jag heter Sonny Karlsson och arbetar på Rol Fredbergs. Idag ska jag träffa Kristian Renström från Fagerhult och vi ska prata om ljus. Hej Kristian. Tjena. Hur mår du? Ja, det är bra. Idag ska vi prata om ljus, eller du ska prata om ljus. Ja. Kan inte du berätta lite grann om vem är du? Till vardags håller jag på med retailbelysning och är en ljusentusiast. Jag jobbar på Fagerhult och föreläser även på universitet och högskolor. Sen har jag en liten hobby där jag skriver läromedel för gymnasieskola och universitet i belysningsämnet. Jag ska försöka att dela lite av mina idéer och kunskaper kring hur ljus påverkar oss. Och faktiskt även lite tips ska vi komma med mot slutet hur man kan göra i sitt hem. Ja Kristian, nu tänkte jag att vi skulle prata lite grann om miljöfrågor. Vilka initiativ ser du inom branschen för att skapa mer hållbara lösningar? Ja, vi har varit inne lite och snackat om det innan. Jag pratade ju om styrning just för att som främsta medel för att sänka energi men också skapa ljus för människan. Jag tror också att ljuset får flera funktioner samtidigt, att du inte installerar en belysning som ska vara för ett ändamål utan det ska vara för fler ändamål. Mm. Det kommer vara det största initiativet. Men sen börjar man kunna se att producenterna tänker mer på hela kedjan. Alltså från det att jag tillverkar någonting tills att det är ute i, på plats i en lokal. Mm. Vad får det för miljöpåverkan under den perioden? Mm. Elkonsumtion, där du betalar på din elräkning. Det är det som också blir den största miljöpåverkan. Ja. Så energieffektiva produkter, det räcker ju inte att ha det. Utan du måste tänka helheten. Men att det är ingenting av det som jag har sagt nu som är den viktigaste delen, utan den viktigaste delen handlar om att du som brukare och konsument är medveten om vad du köper och därigenom hyr, leasar eller köper någonting som du känner till från början till slut. Så kommer konsumenten ställa krav på vem som har gjort den och hur, vad de har använts för lackering för att det ska vara miljövänligt och så vidare. Bästa initiativet skulle jag nog faktiskt säga är de som tänker produktens funktion som flerfacetterad. Att du kan göra fler saker med dina produkter. Mm. Vad tror du skulle motivera dina kunder, retail eller restaurangkedjor att göra de här bra valen för miljön? Ja, men det är en jättebra fråga. Jag tänker så här att precis samma sak som de ställer krav på sina producenter om bra mat som ska funka, så kanske de aspekterna kring sin belysning och inredning och golv, jag menar, det gäller ju även dig när du levererar en panel eller ett bord eller stol, att de får mer insyn i vad är det jag köper för någonting. Ja, just det. Vi som konsumenter kommer att ha bättre koll på vad det är verkligen vi köper. Tidigare nämnde du ljusstyrning. Ja, men för den enklaste förklaringen är ju dimmen du har på väggen. När ljuset går upp och ner i princip. Va? Rätt ljusmängd vid rätt behov. Just. Och ett otroligt bra initiativ som görs i branschen nu är att man börjar jobba med ganska avancerad teknik. Som ser till att ljuset finns där du, om du finns där och där du behöver. Vilket innebär till exempel en kontorslokal. Nu lämnar vi retail lite, men en kontorslokal. Och så sitter ingen på kontorslokalen. Då finns det ingen anledning att ha belysning där ingen sitter. Nej. Och ljuset kommer då i det här fallet i ett intelligent system känna av. Det sitter en kille vid den arbetsplatsen. Då är det där vi ska ha ljuset. Mm. Sen kanske vi behöver lite ljus för miljöns skull så att det inte är becksvart i det övriga kontoret. Men alla platser behöver ju inte vara upplysta. Nej. Där har du den största vinningen. Mm. Då måste man vara beredd på att betala lite mer. Mm. För det handlar ju om en investering för att spara energi. Ser du att den här högre investeringen ändå på sikt betalar av sig även ekonomiskt, eller är det en god gärning man gör? Ja, men det är en bra fråga, för det är ju det som den som investerar i det vill se, en återbetalningstid. Alltså allting hänger ihop, precis som de visuella värdena av det vi upplever hänger ihop med ekonomin som finns bakom. Mm. Alltså jämför en butik som alltid står och lyser 100% och så jämför man det med en som styr ljuset lite beroende på var man är i butiken. Mm. Hur mycket sparar jag? Ja, just det. Fantastiskt roligt Kristian att få prata med dig. Och jag har lärt mig massor och jag hoppas att de andra som tittar och lyssnar på dig också kommer få både ny kunskap, få lite inspiration, nya idéer kanske. Vi får hoppas det. Ja. Jag har försökt att dela med mig i alla fall av det mesta, och framtiden är ljus. Ja. Mm. Tack så mycket. Tack.